tabellen. Elfsborg med fyra raka segrar i bagaget och en andra plats inom räckhåll. Sirius helt utan seger och riskerar faktiskt att vara under strecket innan kvällen är slut. Johan Larsson hittar ner för Ondrejka. Som får in. Och här är Gudjonsen och här är 1-0. Här är 1-0 för Elfsborg. Johan Larsson trycker precis som Hult gjorde alldeles nyss. Och det kommer in i... Vi kommer ner på linjen och snett. Bors, Bjarnason. Bjarnason med bra fart. Avblåsar också! Vilket mål han gör i ställningen! Så kan man också göra! Det blir perfekt. Vi får en bra träff. Krysset är alltid ledigt. De hade en massa kraft. Kåstrup. Alsanati 2-1. Många bra aktioner, små passningar, kvicka fötter, slarvigt försvarsspel. Hockes drar den mot Nagstad och i mål! Det går snabbt. Elfsborg får kvitteringen direkt. Och vilket leende han kostar på sig. Jimmy Thelin vid sidan. Han skjuter in bollen. Störtar in. Lars-Arne kommer här. Och så studsar det rätt. Melker Hajer gör sitt första allsvenska mål. Det är 3-2 för Sirius. Bra fasta genomgång i den här matchen. Inte det. Ondrejka. Vidén kommer ut för att möta honom. Jack Cooper, han skjuter mål! Det är 3-3! Han gör sitt första allsvenska mål till slut ändå. Jack Cooper, Love och 3-3. Hur kan det bli jobb? För segermålet. Hult på små yta. Hittar den där. Och här kommer skottet för Johan Larsson. Och det är 4-3! Det är 4-3! På bara få minuter så har Elfsborg vänt. Det känns som att jag har haft med mig själv. Här kommer Hult. Och så nickas det bort. Och slås bort. Och Larsson drar till.